I Skellefteå kommun så tränar vi hela tiden på att bli en än mer lärande organisation. Och en av sakerna som vi gör är att ha lärandeveckor. Därför vill jag nu välkomna er till lärandeveckans första dag. Och idag ska du få veta hur du skapar bra förutsättningar för lärande med en kultur där ni i verksamheten ständigt lär er nya saker. Det ökar arbetsglädjen, det håller kvaliteten hög och gör det möjligt att hitta nya sätt att arbeta på. Kalle Jägers på Hello Future kommer nu att beskriva den så kallade treboxmodellen. Den kan vara ett bra stöd för oss att ta reda på vad vi behöver lära mer om i vår verksamhet. Välkommen Kalle! Hej! Välkommen till den här videon. Kalle Jägers heter jag. Jag är på Hello Future i mitt arbete. Och idag så kommer jag att prata om den här frågan. Prata kring den här frågan en hel del. Vad behöver vi lära oss om framtiden egentligen? Och hur gör vi för att ta reda på vad vi behöver lära oss om framtiden? Och om det som vi inte redan kan en massa om idag. Hur väljer vi ut vilken ny kunskap som vi behöver införskaffa oss? Och hur ska vi tänka för att få balans mellan att lära oss mer om det som vi redan kan mycket om och lära oss nya saker som vi inte kan någonting om idag som organisation? Det är runt den här frågan som den här videon kommer att kretsa. Och ja, det enkla svaret på den här frågan det beror helt enkelt på vart vi är på väg. Vad vi behöver lära oss beror ju helt på vad vi vill att vår organisation ska vara i framtiden. Och för att ta reda på vart vi som organisation är på väg, då kan vi jobba med att ta fram en framtidsvision eller en målbild helt enkelt som beskriver det här vi vill åstadkomma. Och vi ska titta på två stycken sådana exempel på målbilder som du får en känsla för vad jag pratar om här. Det första exemplet det hämtar vi från Kungsbacka kommun. De har tagit fram en målbild som gestaltar hur det är att leva som invånare i Kungsbacka i framtiden. Här försöker kommunen beskriva så visuellt som möjligt hur man vill att invånarna ska uppleva sin vardag. Man försöker visa på olika perspektiv från olika invånargruppers situationer. Man försöker på något sätt levandegöra framtiden utan att fastna i exakt hur de här lösningarna kommer att se ut och fungera. Eller vem som kommer ansvara för driften och så vidare. Och så vidare. Utan här är man bara intresserad av att fokusera på hur upplevelsen blir att bo och leva i Kungsbacka i framtiden. Den upplevelsen som man vill kunna leverera som kommun i framtiden. Ett annat bra exempel det hittar vi lokalt här i Skellefteå. Skellefteå Buss har gjort ett väldigt ambitiöst arbete med att ta fram en långsiktig målbild för hur man vill att framtidens mobilitet ska upplevas av skellefteborna i sin vardag. Och den här målbilden pekar ju utan att vara väldigt superbestämd i detaljer och lösningar också ut lite grann så här, men vad skulle på något sätt Skellefteå Buss framtida roll som organisation kunna bli? Framtiden kanske inte har jättemycket att göra med exakt det man gör idag i sitt bolag, utan här öppnas det upp för massa möjligheter och nya lösningar, nya behov som behöver täckas. Och här vet man ju inte riktigt exakt idag när man börjar exakt vad av det här man kommer att göra. Men det pekar ut en väldigt tydlig riktning för vilket arbete man måste påbörja idag för att chansen ska öka att det blir så här i framtiden som man vill att det ska vara. Så båda de här exemplen på målbilder pekar ut ett önskvärt, tänkbart liksom, framtida läge som man vill ta sig till och som man vill sträva efter som organisation. Så den här typen av målbilder, de hjälper oss att fokusera vårt lärande. Det är kopplingen till lärande. Om vår organisation har en tydlig målbild som pekar ut vad vi vill vara i framtiden och som visar på hur det ser ut när vi lyckas nå dit, då är det en jättestor fördel när det gäller att välja vilka lärandeinsatser ska vi satsa på, vilka uppslag ska vi gå på. För den här målbilden hjälper oss att fokusera och se liksom, vad är det som blir viktigast att kunna för att ta sig framåt på den här resan. Och det hjälper oss inte bara med att titta på vilken typ av framtidslärande vi behöver skapa, utan det hjälper oss också kanske att fatta beslut runt det lärandet som har med vår nuvarande verksamhet att göra. Om det finns två alternativ så kanske det ena hjälper oss lite mer att uppnå den här målbilden, då kanske vi väljer det. Men då påpekar jag såklart vän av ordning här att men vi kan väl inte bara lära oss om framtiden heller. Det finns ju en ständig kunskapsutveckling kring det vi redan gör idag som vi behöver ta till oss för att inte stanna av i vår utveckling. Och det är ju helt rätt.
Stannar vi av i lärandet kring vår nuvarande verksamhet, då missar vi massvis med möjligheter till förbättring. Möjligheter som vi kanske inte har råd egentligen att avstå. Så utmaningen här som finns och som gör att det blir lite svårt här, det är att vi måste ju skapa en balans här. Så hur skapar vi en bra balans mellan att lära nytt och att lära mer? Att lära sig nya saker som vi inte behärskar alls i nuläget och att lära sig mer om det som vi kan väldigt mycket om. Och här tänkte jag dela med mig av ett litet knep eller ett sätt att göra det här på. Hur man kan göra och tänka för att skapa den här balansen mellan att lära nytt och lära mer. Men också ett knep man kan använda för att på något sätt peka ut vad för nytt som vi ska satsa på för att lära oss nytt kring just nu. Och till vår hjälp här så har vi den så kallade treboxmodellen. Bäst jag flyttar mig lite här så att vi kan läsa. Sådär. Treboxmodellen är framtagen av en indisk-amerikansk forskare som heter Vijay Govindarraja. En del av er har säkert stått på den här modellen. Det den egentligen beskriver, det är vilka tre områden som framgångsrika företag behärskar att balansera över tid. Och som också förklarar väldigt mycket av varför framgångsrika organisationer lyckas bli just framgångsrika över en längre tid. Så han har alltså gjort långtidsstudier på de som det har gått bäst för under en lång tid för att se vad förenar de organisationerna. Finns det några likheter i hur de jobbar som kan förklara varför det går bra för just dem eller bättre för dem än vad det gör för många andra? Slutsatserna han drar av sin forskning har han formulerat då i den här modellen som beskriver egentligen tre områden då som man framgångsrikt jobbar med i balans. De områdena var och en beskrivs av en respektive låda med ett nummer på. Låda 1 hanterar nutiden. Det är det som organisationen gör för att optimera nuvarande verksamhet, för att effektivisera det man gör idag, för att bli lite bättre helt enkelt. Låda 2 har att göra med att glömma bort det som har varit, att kunna släppa värderingar och arbetssätt som inte längre leder i en önskvärd riktning. Sånt som snarare håller oss tillbaka än att utveckla oss och hjälpa oss framåt som organisation. Att helt enkelt sluta och göra saker, lyckas man med. Och den tredje lådan av verksamhet handlar om det man gör för att skapa sin framtid. Det är här man jobbar för att hitta nya lösningar på nya utmaningar och gamla. Det är här man jobbar utforskande för att se vad olika möjligheter eventuellt skulle kunna innebära för ens organisation i framtiden. Utan att egentligen veta exakt vad man ska ha dem till när man påbörjar utforskandet. Och det är också här man jobbar för att kontinuerligt omvärldsbevaka viktiga områden runt om ens verksamhet. Sånt som sker vid sidan av vår organisation men som kan komma att påverka oss i framtiden. Jag tänker att vi ska inte gå igenom den här supermycket detalj, men vi ska kika på låda 1 och låda 3 framförallt nu innan vi går vidare. För att där är det viktigt att ha lite bättre koll på vad de betyder för att vi ska kunna röra oss framåt på ett bra sätt i det här. Så vi börjar med att kika på låda 1, nutiden. Jag får flytta mig här igen. Himla spring. Så, låda 1 handlar om vad vi gör idag som skapar ett värde för någon. Vad vi kommer att behöva göra imorgon när vi kliver upp och går till jobbet också. Men som vi kanske inte gör exakt på det här sättet om 5 år. Men det här är saker som exempelvis våra nuvarande affärsmodeller. De finns här i låda 1. Det som ger våra nuvarande intäkt. Och det spelar egentligen ingen roll om affärsmodellen är skattefinansierad som den är inom offentlig sektor oftast. Eller om den är uppdragsfinansierad eller om det är en kommersiell affärsmodell där vi säljer till kunder och så vidare. Men här finns liksom det som ger vår dagliga intäkt idag. Här finns också de uppdrag som ger vårt nuvarande samhällsvärde. Det som omvärlden behöver att vi gör för dem. Och här finns då såklart också de processer och rutiner som krävs för att utföra de här uppdragen. Så låda 1 handlar om vår nuvarande verksamhet som på något sätt måste fungera för att vi ska ha ett värde som organisation. Så det låda 1 gör ur ett lärperspektiv då, det är att låda 1 egentligen visar vad vi behöver lära oss mer om. Det handlar alltså om att lära oss mer av det som vi redan kan, som vi liksom behärskat historiskt men kan slipa på och bli ännu bättre på. Och ur ett lärandeperspektiv så är det oftast relativt enkelt jämfört med andra situationer att se liksom vilken typ av lärande som vi behöver skapa här och hur vi ska göra det. Här finns det oftast upparbetat redan liksom färdiga kurser och utbildningar som vi kan gå inom områden som vi har ganska bra koll på vad det är för något och vad vi ska ha till. Och det gör det ändå hyfsat enkelt, relativt annat i alla fall, att välja bland allt det som finns här liksom, och se vad är viktigast just nu för att komma framåt i låda 1. Vad har vi för alternativ? Vad passar oss bäst i det här läget vi befinner oss? Så tittar vi på vad vi har i vår organisatoriska låda 1, det vill säga vad vår verksamhet har liksom för
kärndelar som måste fungera idag, då kan vi också där få ganska bra vägledning i vad är det vi ska lära oss mer om för att fungera bra även imorgon och i övermorgon och så vidare. Låda 3 sen, framtidslådan. Här jobbar vi ju med att utforska nya lösningar, ofta på nya problem, men det kan också handla om att vi har fått nya möjligheter att lösa ett gammalt problem som vi inte har rått på tidigare. Här jobbar vi med att ta fram olika tänkbara scenarier för hur framtiden kan bli, utan att behöva bestämma oss för vad vi tror mest på eller vad vi tror minst på, utan vi helt enkelt försöker föreställa oss tänkbara utvecklingar baserat på där vi är idag och vad som skulle kunna hända framgent. Och det här gör att vi får en slags förberedande, ska man säga, vi har någon slags beredskap för det som kommer, oavsett vad det som kommer är. Vi har någonstans i tanken redan upplevt någonting av det här som kom, och vi kommer att känna igen oss i framtiden, oavsett egentligen vad som händer. Här jobbar vi mycket med att experimentera och testa nya saker. Vi gör små försök, vi provar prototyper som vi testar och utvärderar för att se liksom så billigt och tidigt som möjligt med så låg risk som möjligt, för att se om det vi tittar på just nu, de idéerna vi har, är det värt att gå vidare med dem, fortsätta investera tid och resurser i dem. Och här försöker vi också skapa ett kontinuerligt lärande runt de trender och tekniker och behov och beteenden som på något sätt pågår runt omkring oss och påverkar vår verksamhet och vad vår verksamhet kommer att behöva vara i framtiden. Så låda 3 är ju det i vår verksamhet som har till syfte att skapa liksom vår nya låda 1, vår framtida låda 1. Det vi kommer att vara om kanske 10 år, men som vi kanske inte nödvändigtvis kan använda så mycket just här och nu i vår befintliga låda 1. Så det låda 3 gör ur ett lärande perspektiv, det är att visa vilka nya saker som vi behöver lära oss. Det vill säga vad vi behöver lära för nytt om det som vi inte redan kan. Så om vi utgår då ifrån den här treboksmodellen, gör en analys på vår egen verksamhet, då kan vi få en ganska tydlig strategisk bild över vilka typer av lärande är viktiga för oss givet det vi gör nu i vår nuvarande låda 1 och det som kommer att bli viktigt för vår framtid i låda 3. Och nu tänker jag att nu börjar det vara dags här att få gnugga geniknölarna lite grann och få prova på att använda den här modellen i en liten analysuppgift. Jag tänkte att vi ska göra så här. Du som tittar ska få utgå ifrån den här modellen och titta på den här frågan. Hur ser det ut i din verksamhet idag? Om du kikar på din egen verksamhet och din erfarenhet av den med hjälp av treboxmodellen, hur blir resultatet då? Liksom, vad lägger vi i de tre olika boxarna? Till din hjälp så har du den här mallen. Och nu får jag flytta med en här. Upp dit blir bra. Den här mallen beskriver tre frågeställningar som du kan jobba med kopplat till de tre lådorna för att sortera dina intryck av din egen verksamhet. I låda 1-boxen här så vill jag att du skriver ner vad vi gör idag som skapar ett värde för invånaren. Vad är de absolut viktigaste sakerna vi gör i min verksamhet för att skapa ett värde idag? Det som vi kanske gör mest av en vanlig vardag. Liksom det som på något sätt är hela grunden i vårt nuvarande värde. Skriv ner det du kommer på runt det i den kolumnen. Nästa kolumn handlar om låda 2, dåtiden, och det vi borde sluta göra. Finns det saker här som ni borde sluta med för att ta er dit ni vill i framtiden? Vad i det ni gör idag bidrar inte riktigt till att uppfylla syftet och skulle kunna skalas bort? Fundera lite över de sakerna och skriv ner exempel som du kommer på där. Och i den tredje kolumnen så jobbar du med frågan, vad gör vi för att skapa vår framtid egentligen? Vilka initiativ och projekt arbetar vi med för att skapa vår egen framtid? Vilka nyckelaktiviteter gör vi idag i min verksamhet för att skapa ett värde på längre sikt? Skriv ner alla de saker du kommer på där. Du kommer att få 10 minuter på dig, så att det är ett ganska kort analysarbete. Det här kommer inte att bli någon förstudie, det kommer inte att bli någon liksom total komplett verksamhetsanalys. Utan det viktiga här är att vi får fram en grov skiss över det som du intuitivt känner är det viktigaste att lyfta fram. Den här mallen kan man antingen bara rita av snabbt på ett block framför sig, eller så kan man ladda ner den som pdf. Den finns i anslutning till den här filmen. Så ladda ner den och skriv ut den om du vill det eller jobba med den digitalt. Men vi tar 10 minuter till den här uppgiften. Pausa filmen, gör analysen och sen kan du titta igen. Lycka till! Så, välkommen tillbaks. Jag hoppas att det gick bra med uppgiften. För nu kommer nämligen en till uppgift som bygger lite grann på det som du nyss har gjort. Nu ska vi gå vidare och titta lite grann på vilket lärande ser du att ni behöver i verksamheten. Här ska du utgå ifrån det resultat som du alldeles precis har skapat med hjälp av treboxanalysen och den här mallen som du fick.
Och nu ska vi med hjälp av den här mallen titta lite grann på vad är det vi behöver lära oss för att vidareutveckla de saker som du har tagit upp under låda 1. Och vad för nytt behöver ni lära er för att kunna arbeta vidare med det som finns i er låda 3. Så utgå från det resultatet du nyss har skapat i de tre kolumnerna i den förra mallen. Ta fram den här mallen som även den finns som pdf här att ladda ner i koppling till filmen. Och besvara de här två frågorna i mallen. 1. Vad behöver vi lära oss mer om? Givet vår nuvarande verksamhet, vad är viktigast att lära oss mer om? Skriv ner de sakerna du kommer på där i den kolumnen. Och titta sen på vad behöver vi lära oss för nytt? Givet de olika kunskaper som vi inte har idag. Liksom, vad är det vi behöver utveckla av allt det som finns? Vad är det vi behöver fokusera på att utveckla givet det vi har i vår låda 3 idag? Vilka ämnen och områden som ni inte redan kan behöver ni lära er mer om utifrån den analys du har gjort? Jag tänker att vi gör samma här. Vi tar 10 minuter där du får reflektera över de här sakerna. Skriv ner det du kommer fram till i mallen. Pausa filmen under tiden och sen så startar du filmen igen när du känner att ja, nu har jag gjort mitt jobb. Försök att hålla det till 10 minuter, inte längre. Det här ska inte bli en lång uppsats utan nu vill vi ha de spontana tankarna och intrycken här. Lycka till! Välkommen tillbaks! Snyggt jobbat! Du har just precis gjort en första analys av din organisations lärandebehov, både kring nuvarande kunskap och ny kunskap som ni behöver utveckla. Och vad händer nu då? Liksom? Vad gör man i det här läget? Hur tar man sig vidare baserat på den här kunskapen då? Jag tänkte här att vi ska kika på några tänkbara nästa steg som man kan göra utifrån det här läget som du just nu befinner dig i. Och jag ska flytta mig lite grann här också tror jag. Där får jag plats. Så. Jo, det första du skulle kunna göra det är att göra om den här analysen helt enkelt i din egen ledningsgrupp eller i ditt eget arbetslag. Samla er och på något sätt använda de här mallarna som du just nu har fått tillgång till. Gör den här analysen kollektivt. Ju fler hjärnor ni är, ju mer tid ni lägger, ju rikare kommer resultatet av analysen att bli. Och då kommer det också bli ännu lättare att identifiera vilka lärmöjligheter som blir viktiga för er att dra nytta av. Ni kan också fundera över hur ni viktar resurserna kring lärandet. Hur mycket tid har ni egentligen tillgängligt att lägga på lärande kopplat till låda 3 jämfört med låda 1? Hur stort är det totala utrymmet för lärande och vilken fördelning vill ni ha mellan låda 1 och låda 3 lärande? Förekommer det något låda 3 lärande eller är det lite undanskuffat i projekt eller ja, hur ser det ut där någonstans? Och är det bra liksom? Är ni nöjda med den balansen ni har? Förmodligen så kommer ni upptäcka att ni har en ändlig resurs när det gäller lärande. Det finns bara ett visst utrymme för era människor som utgör organisationen att lära sig. Och då kanske vi måste vara lite strategiskt genomtänkta så att det inte blir fel i den balansen. Det kanske också är så att vi har folk som inte nödvändigtvis behöver vara i båda typerna av lärande. En del räcker alldeles utmärkt med att få fortsätta ett låda 1 lärande. Andra behöver lite av båda och det kan finnas de som inte behöver bry sig så mycket om låda 1 utan kan fokusera på ett låda 3 lärande. Det där vet ni bäst hur det ser ut. En analys ni kan göra i ert arbetslag. Ni kan också fundera lite över hur ni får tillgång till respektive lärande. Hur väljer ni ut lärandeinsatser kring låda 1? Vad har man för typ av utbud att välja kring? Vad finns det för kriterier? Och hur kvalitetsbedömer ni och så vidare? Och ni kan framförallt fundera lite grann på vem kan vi ta hjälp av för att hitta källor till lärande för låda 3? Det här framtidslärandet, det bygger ju på sånt vi inte kan mycket om redan idag. Där vi inte kanske ser lika tydligt exakt vart finns den här kunskapen idag. Där kan det vara bra att reflektera lite kring liksom det vi har noterat att vi behöver lära oss om. Vilka kan de här sakerna idag? Kan vi sträcka ut en hand dit? Finns det någonting inom SKR eller någon annan kommun eller något universitet eller någonstans där det finns folk som faktiskt kan det här ämnet som vi skulle kunna börja med att fråga? Jag tror att oavsett vad man gör så är de här tänkbara stegen alla en väldigt bra start på ett fortsatt arbete. Är det så att ni har några frågor eller funderingar, då får ni väldigt gärna höra av er till mig på kalle@hellofuture.se. Och med det så tänkte jag avrunda den här sessionen, tacka så mycket för uppmärksamheten och önska er lycka till med ert framtida lärande. Tack för mig! Stort tack för ett mycket inspirerande föredrag och tack till er alla som har tittat och vill vara med oss på den här lärandresan.
Och jag hoppas också att du som har tittat även tar del av fler föreläsningar och panelsamtal under den här lärandeveckan. Stort, stort tack!